tång, eka, alltså färger, barn, bad, badstrand, maneter, hajar, fiskar, långa korridorer, bogvisir, tutor, ekolod, ekolod, ekolodslagad. Nej, det är inte bra. Tång. Kastrull, fiskar, stör lagad, nätet, alltså du fångar i fisk, napp lagad, napp, så här, fiska, skepparkrans, ö, liten ö, koster, kosterlagad, Danmark, och så här, på med bilarna, bilarna lagad, fyra för en, familjen, hela familjen, räker, hummer, tång, krabbor, örlogsmaneter och så här, vad heter det? När du är så här, crème fraîche! Nej! Alltså, och havet i detta saltstänkta jungfru! Alltså, så där sjöjungfru! Sjöjungfru lagad! Den lilla sjöjungfrun! Gissa på! Ska vi till? På spåret, va? Det var andra avsnittet. Skit i det nu!